Det digitala samhället har utvecklats i en rasande takt. Vi har aldrig haft så snabb, så omfattande tillgång till information, till tjänster och service som vi har idag. Men utvecklingen, den innebär också en risk. Att skapa ett samhälle där vissa hamnar utanför. Alla kan inte. Alla vill inte. Alla har inte möjlighet att använda digitala tjänster. Så hur säkerställer vi då att vi inte skapar parallella samhällen där vi vissa står utanför den digitala gemenskapen? Varmt välkomna ska ni vara till detta viktiga samtal med rubriken Hur ska alla ha råd med det digitala? Arrangerat av Funktionsrätt Stockholms län. Mitt namn är Donna Hariri. Jag är jurist och moderator och har fått den stora äran att leda er här fram till klockan 5. Tidigare i år släppte Funktionsrätt Stockholms län denna, denna rapport som vi håller upp där, från digitalt utanförskap till digitalt innanförskap, som beskriver den digitala situationen för personer med funktionsnedsättning i Stockholms län. Men det finns många, många andra rapporter som lyfter precis samma, med olika vinklar, utmaningarna som lyfts i denna rapport. Bland annat bläddrar faktiskt i morse i Järvaveckans research i samarbete med Internetstiftelsen, som också har understrukit många, många utmaningar som finns kopplat till denna grupp, men också svårigheten med att använda sig av det digitala helt enkelt och att hamna utanför av många olika anledningar. De ska vi prata om här idag. Och med mig har jag en mycket, mycket eminent expertpanel. Sträck på ryggen, hörni, och varmt välkomna ska ni vara hit längst bort. Karin Aronsson, intressepolitisk handläggare på Funktionsrätt Stockholms län. Även författare till denna briljanta rapport. Varmt välkommen ska du vara hit. Tack. Du fick en liten applåd där, hör du den, Karin? Stefan Johansson, teknologidoktor, Kungliga Tekniska Högskolan. Varmt välkommen ska du vara till denna scen. Och Malin Ekman Aldén, generaldirektör för Myndigheten för delaktighet. En applåd till er. Varmt välkomna till... Varmt välkommen till detta mycket varma tält. Så drick vatten. Jag har varit med om att folk tuppar av på scen, så det ska vi inte vara med om igen, tänker jag. Som sagt, mycket angelägna frågor. Alldeles för kort tid, som det alltid är när man pratar om viktiga saker. Och min förhoppning är att vi dessutom ska öppna upp för frågor, alltså publikfrågor som det heter. Så är det så att ni har funderingen, tanken, åsikt, en reflektion ni vill dela med oss här på scen, så spar gärna på den, så kommer vi öppna upp för frågor på slutet. Jag tänkte att jag ska göra en sån här klassiker. Man kan ju moderera eller lägga upp samtal på väldigt många olika sätt. Men ett vanligt sätt som jag tänker är väldigt fördelaktigt den här gången, det är att dela upp samtalet i två block. Alltså utmaningar, för att sen prata om lösningar. Och jag tänker att vi börjar med utmaningarna och någon form av Karin, liksom, verklighetscheck, hör jag på att säga. Att vi liksom, hur ser det ut? Ta lite tempen. Hur ser det ut? Uppenbarligen fortsätter dessa utmaningar. De blir allt fler, kan jag tänka mig, i takt med att tekniken utvecklas. Vad vet jag? Jag tror det. Men berätta gärna för oss om denna rapport. Gärna några highlights från rapporten. Ja, men den här rapporten är ju... vi fick uppdraget att skriva en kort intressepolitisk rapport, för ingen vill läsa långa rapporter med bara en massa ord. Så det här är en ganska kort rapport. Vi identifierar utmaningar, framförallt tre stora huvudutmaningar. Det handlar om normer och förväntningar i samhället på att man ska vara allt mer digital. Det handlar om det ekonomiska, att alla ska ha råd att använda digitala tjänster och produkter. Och sen sista handlar ju då om otillgängliga tjänster. Det finns en förväntan på att alla ska kunna använda digitala tjänster, men om de inte är tillgängliga, då finns det ytterligare risker för utanförskap. Så det kan man säga, det är liksom det som vi ringar in den här rapporten med. Och min andra liksom sammanfattning av det här, det handlar om att det digitala utanförskapet är ingenting som kommer gå över eller växa bort med tiden. Många tror att ja, men i takt med att alla blir mer digitala och personer som är äldre som inte har någon erfarenhet, att då kommer det växa bort helt enkelt, men så är det inte, utan det digitala utanförskapet kommer att bestå, såvida vi inte gör en massa åtgärder förstås.
Sen ska vi också lyfta att digitaliseringen är positiv på många sätt. Men vi behöver, och allra helst så behöver det offentliga vidta åtgärder för att fler ska kunna bli inkluderade. För offentliga aktörer inte vidtar åtgärder, då kommer utanförskapet att växa. Och den sista punkten som vi identifierar också i rapporten är att det saknas samordning och har saknat samordning, vilket kan göra att man upplever det här utanförskapet på olika sätt. Och det handlar om att många, digitalisering kom fort, alla skulle göra sin lösning. Försäkringskassan har en lösning, Skatteverket har en, och de har alla olika förutsättningar. Så det är egentligen fyra grunddelar i den här rapporten. Och sen då så ska vi ju diskutera lösningar, men det kommer vi tillbaka till då. För ni har ju en rad lösningar, närmare bestämt 7 stycken förslag i vart fall på förändring. Precis. Men när du drog denna sammanfattning för oss, så fick det mig att tänka på att såklart det här är superangeläget, det här är viktigt, innanförskapet är väsentligt och sådär. Men det jag hör är att det här är ju också i allra högsta grad en fråga om demokrati, eller ja, hur? Alltså det här handlar väl framförallt om någonstans jämlikhet och jämställdhet, att vi någonstans ska vara lika och delaktiga ur ett demokratiskt perspektiv i denna digitalisering, eller hur? Och också få förutsättningarna att få vara jämlika och jämställda. För det handlar, tycker jag, mycket om att vi ser att personer som har olika typer av funktionsnedsättningar, eller personer som då inte kanske har råd på grund av olika anledningar, vi ser att de här grupperna verkligen halkar efter på många sätt i samhället. Mm. För det handlar idag är allt digitaliserat, så om du är utanför i en del så är du utanför i väldigt, väldigt många. Stefan, det är ju onekligen många utmaningar, och det här är ju några som lyfts i den här rapporten, men det finns fler rapporter där det lyfts ännu betydligt fler utmaningar som är svåra att adressera på många sätt. Vilka skulle du säga är liksom de, vad kan man kalla det för, teknologiska, det är väl ett ord, va? Teknologiska hindren som skapar det här utanförskapet, som gör att människor med funktionsnedsättning hamnar utanför det här digitala samhället? Jag skulle säga att det är inte i första hand ett teknologiskt hinder. Den teknik vi har skulle vi lätt kunna anpassa och göra användbar och tillgänglig för alla. Det handlar om avsaknaden av politisk vilja eller politiska beslut. Så det är inte så att vi saknar en massa tekniska lösningar. Och den utvecklingen går dessutom ganska fort nu. Vi kommer... Ja, plötsligt ser ni att man kan scanna någonting här och så kan man få live-textning av ett evenemang. Och det, alltså, tekniken utvecklas och ger nya möjligheter egentligen hela tiden, men den kommer inte alla människor till del. Nej. Och det är så att de som också utformar tekniken väljer ofta att inte göra den användbar för alla. Så det är medvetna eller omedvetna beslut som ligger bakom. Men vi kan liksom inte skylla riktigt på att vi inte har tekniken, för den finns. För att ofta när man, i alla fall när jag håller de här samtalen kopplat till de här frågorna, så pratar man väldigt ofta om tekniska hinder. Ja. Varför? Det är en sån där utväg som en politiker till exempel kan ta för att säga jag tänker inte göra något åt det här just nu, så jag skyller på tekniken. Och så kan jag skjuta problemet i framtiden. Så att det behövs nog någonting nytt, och då kommer det att bli bra. Och så har man sagt sen nätet slog igenom, så har man ju sagt att det kommer att bli bra. Och det har ju, klyftorna har minskat, men det finns fortfarande stora klyftor. Så det är inte så att de kanske ökar överallt, utan på vissa områden så kan man se att över tid så minskar de digitala klyftorna, och på andra områden så gör de det inte. Men det handlar om, när man säger så där så gömmer man sig lite bakom att det skulle behöva tas fram en massa ny teknik. Jag håller inte med om det. Någonting annat, Malin, så får se om du håller med om det eller inte. Det är också något politiskt snack. Men jag upplever också att ofta så pratar man om att det är tekniska utmaningar. Det går inte att fixa, det går inte någonting åt. Därav utanförskapet. Men någonting man också brukar prata om, det är att det här handlar till stor del om liksom byråkratiska
administrativa hinder. Alltså att det är det som gör att det här utanförskapet i visst avseende ökar. Vissa delar minskar, men annars ökar. Vad säger du om all... För att så här, byråkratiskt samhälle, absolut, och vi skapar det utanförskap. Men är det en utmaning som gör att det blir så här pass? Kanske inte. Jag tror att byråkratin i sig skapar digitalt utanförskap. Sen kan man väl säga att ju mer de offentliga tjänsterna börjar basera sig på digitala lösningar som förstahandsval, vilket ju är faktum, har ju varit länge i statliga myndigheter, börjar också bli allt mer i kommuner och regioner, då blir det ju i någon bemärkelse ett väldigt byråkratiskt problem. Så att, det är väl liksom både och. Men det handlar nog mer om, alltså, man kan prata om politisk vilja, men det handlar ju, som sagt, som Stefan säger, det handlar ju inte om tekniken, utan den finns. Och väldigt mycket tjänster som vi använder i vardagen är också anpassade utifrån människors olikheter egentligen, därför att de säljs på marknader när det inte finns offentliga system. Och det finns ju massa människor som behöver dem. Men det är ju liksom att gå från tillgänglig tjänst och teknik till att faktiskt ha tillgång till den. Det är ju det som är problemet. Och det handlar ju förstås om pengar, som står i rapporten. Det handlar ju också om kunskap. Men det handlar också om massa andra saker som sociala nätverk, att du har personer runt omkring dig som kan hjälpa dig, introducera, uppdatera. Det är massa saker kring teknik som måste vara på plats. Och det handlar också om de offentliga systemens bristande förväntningar, skulle jag säga, på personer med funktionsnedsättning och också äldre personer och deras digitala förmåga. Det tycker jag också är en aspekt på det. I ett annat samtal som berörde de här frågorna faktiskt förra veckan, där det var väldigt många unga med i panelen. Det fick mig att tänka på det nu, nämligen med funktionsnedsättning av olika slag. Och nästan alla lyfte för mig att det handlar om, då var de också väldigt unga, men ändå tänkte så här, att de pratar om att mycket handlar om att, eller att de upplever att de får inte vara en del av beslutsprocesser. Alltså att så här, de får inte heller vara med. Så här, nu är situationen så här, det finns jättemycket utmaningar, men man får inte heller vara med och påverka liksom byråkratiska, administrativa, kallar vi vad vi vill, systemen, utan man är utanför och så kommer det massa riktlinjer och beslut och så har ingen lyssnat. Man pratar om ett önskemål kring olika typer av råd och så vidare. Hur går dina tankar kring det här, den exkluderingen också från processer som berör en? Det där är ju en del av problemet, men också en del av lösningen. Det är ju det som Stefan bland annat är expert på, att för att man ska hitta lösningar så finns det ju, man måste ju alltid bättre bjuda in den som ska använda dem. För folk som säljer saker är det naturligt att ta reda på vad vill en kund ha och vad behöver den ha, för annars kommer du inte köpa produkten. Men när det gäller personer med funktionsnedsättning är man ju jättedålig på att tänka att de är en resurs med jättemycket kunskap, erfarenhet, för att både identifiera problem men också lösningar och följa upp hur det går och sånt där. Så, och det är ju liksom det, och det kan, där, då förstår jag liksom verkligen känslan av att byråkratin står emot den, för det finns ett starkt ointresse eller brist på förmåga att faktiskt efterfråga kunskap hos de som ska använda vad det nu är, liksom, en tjänst eller en produkt eller så. Vilken effekt har, eller vilken påverkan har det på personer med funktionsnedsättning att vara utanför liksom, det här digitala samhället? Alltså, hur påverkar det personer? Vad säger ni? Frågan är öppen och till er alla. Ja, men jag tänker att vi ser ju effekterna av utanförskap. Vi ser att anhöriga behöver bryta mot lagen för att hjälpa sina anhöriga som inte fixar att hantera digitala tjänster. Så vi ser att det här utanförskapet det gör att man behöver hitta på egna lösningar. Och det kan man ju inte tänka riktigt att samhällsservice... Att det ska vara det som är meningen, utan vi vill ju snarare att det ska finnas lösningar som funkar för den breda massan så att vi kan hitta det här. Så att man kan klara sig själv och vara en medborgare på lika villkor som vi pratade om innan. Jag tror att det ändå ringer in lite grann att så här, idag är många rädda för att göra fel.
så rädda att man då väljer att bryta mot lagen och att anhöriga hjälper en för att man inte fixar det. Och det tänker jag, det stärker ju inte demokratin i det långa loppet, utan det får en ju snarare att bli osäker som medborgare. Och det försöker vi ringa in lite i rapporten, att offentliga aktörer har ett ansvar att erbjuda samhällsservice som funkar, helt enkelt. Att man hittar egna lösningar, säger du Karin. Vad säger ni andra? Hur påverkar det här personer? Men personer med funktionsnedsättning, vi följer ju upp funktionshinderpolitiken, yes, i Sverige, och levnadsvillkoren för personer med funktionsnedsättning är ju sämre på alla samhällsområden. Så är det ju, och det är en skillnad som ökar på ganska många och ligger still på andra, men det är inte så många förbättringar om man tittar så här rent statistiskt. Men man kan väl säga digitalisering. Ibland så är det som, jag menar, nu är jag så himla gammal, men när det här liksom kom, då var det så här, nu pratar vi om teknik eller vi ska digitalisera papper och sånt där. Men alltså, ärligt talat, digitalisering är inte någonting som man kan välja bort. Det är en del av vårt sätt att organisera samhället, leva. Alla, det är liksom del av vårt liv. Och det är klart att för personer som inte har tillgång och förutsättningar att använda det, så får det liksom total påverkan på massa. Möjligheten att söka jobb när du inte kan gå in i Arbetsförmedlingens tjänster är ju jättedåliga. Du ska ha kontakt med olika myndigheter, med din kommun. Du ska låna böcker, whatever skulle jag säga. Och det är klart att det bidrar väldigt mycket till ett samlat utanförskap och också känsla att man inte är efterfrågad eller behövd. Det tycker jag är ganska rimligt. För att ställa någon utanför det digitala samhället är ingen option idag, skulle jag säga. Sen måste man få stödet på olika sätt för att kunna träda in. Det finns ingen en lösning för det. Så jag tänker att det har extremt stor påverkan. Och samhällsekonomiskt en katastrof att så många människor inte kan använda de digitala lösningar som finns på plats. För det kräver ju hela tiden att du hittar alternativa vägar. Och det ska ju finnas, men det kan ju inte vara ett sätt att lösa problemet. Såklart. Som grund, tänker jag. Såklart. Stefan, vad säger du? Ja, det där slår i stort och smått. Jag tänker börja med ett smått exempel som är väldigt jobbigt när man börjar tänka på det. Jag har en kompis som har intellektuell funktionsnedsättning, och vi håller på och jobbar i en del gemensamma projekt. Och när man håller på och jobbar så blir man ju hungrig. Mm. Och så ska vi beställa en pizza och få den hemlevererad till där vi är. Och det kan inte han. Han kan inte köpa en pizza på. Han har pengarna, det är inte det. Men han har inte ett bank-ID. Han blir inte godkänd av banken som kund. Och då kan han inte använda 100 spänn av sina pengar för att köpa hem en pizza. Och då har vi ju inte... Det skulle vi kunna ordna med något system där. Okej, han får inte disponera jättestora belopp. Men varför kan han inte få köpa en pizza på nätet när vi är hungriga? Men det går inte. Så här. Och det gör ont i honom och i mig. Och det blir en jobbig situation. Ja, men då får jag beställa pizzan. Det är ju alltid jag som gör det. Det kan jag väl göra. Men han skulle ju kanske någon gång vilja köpa pizzan och bjuda mig. Det kan han inte göra, för han är avstängd från den delen av samhället. Sen har vi att vi ser att en stor grupp och en ökande grupp i samhället inte längre klarar av att använda e-post. Och just i gruppen intellektuell funktionsnedsättning så är det över hälften som inte använder e-post. Och det är dels ett problem, för man kan inte kommunicera med varandra så här då. Men e-post är också en del av den digitala infrastrukturen. För så fort du registrerar dig på någon tjänst någonstans så kommer det någonting till din e-post, och så ska du klicka på en länk och bekräfta. Och har du inte e-post så kan du heller inte använda alla de där tjänsterna. Så det är ett... Det håller vi på att bygga in ett jättestort problem i samhället, eftersom alla som bygger tjänster tänker varenda människa har naturligtvis e-post. Så det behöver vi inte ens bry oss om och ta reda på. Och jobbar man inte tillsammans med människor som säger men jag har inte e-post, så ni kan inte bygga systemet baserat på att alla har e-post. Ingen säger det i rummet där de här besluten tas, och därför följer det med ut i de här tjänsterna, och så plötsligt så har vi ett jätteproblem. Därför att de här människorna har ingen röst när man bestämmer hur de här grejerna ska utformas. Då hade vi kanske sett att det här håller på att hända och börjat bygga på något annat. Eller så får vi kanske ta fram ett enklare e-postprogram. För det är
e-postprogrammen har blivit så komplicerade så att vissa människor klarar inte av dem längre. Och då skulle ju samhället kunna gå in och ta fram en enklare e-posttjänst. Vilket man kan tycka att samhället har ansvar att göra när det finns liksom sådana här luckor där det helt enkelt inte finns en marknad som löser problemet. Då borde samhället lösa det. Och vi har faktiskt en myndighet som har det till uppdrag som heter Post- och telestyrelsen. Men de tycker inte att de hittar ingen lösning på det här problemet. De borde ha varit här och svarat på den frågan. På tal om lösningar. Du var nära snudd in på här att komma in på lösningarna, men det var en väldigt snygg bro Stefan till just lösningarna, Karin. Mm. För att faktum är att i den här rapporten, yes, som man kan typ hitta på nät, finns lite överallt. Jajamensan. Så har ju ni faktiskt tagit fram 7 förslag på lösningar. Ja. Vissa kändes lite mer som krav, andra kändes lite mer som förslag, men vi kallar dem för förslag. Ska vi dra igenom dem? Kanske? Det kan vi absolut göra. Och jag ska säga att den här rapporten riktar sig mot Region Stockholm som är den samverkanspartner som vi har. Vilket gör att det står mycket om Region Stockholm, men de ska kunna gå att använda sig tanken även för andra beslutsfattare på andra nivåer. Och innan du börjar så ska jag också bara påminna alla som är här att om en stund så öppnar vi upp publikfrågor, för jag känner att vi kommer verkligen ha tid för det. Ja. Ni är så effektiva och här. Så att alldeles snart öppnar vi upp för det. Okej, men om man inte är från Stockholm och inte alls har relationer en koppling till den här regionen så kan man alltså fortfarande kanske driva på och använda sig av de här förslagen i sitt eget län, eller hur? Jajamensan, det är tanken. Mm. Men hur som helst, vi har tagit fram 7 förslag på lösningar för mer innanförskap. För det är ju det vi på något sätt tänker är, vi vill vända på det. Varför prata om utanförskap när vi kan prata om lösningar och innanförskap? Så det första förslaget handlar om universell utformning. Det vill säga att så många som möjligt ska kunna använda en tjänst från början. Att det inte ska finnas särskilda anpassningar. Universell utformning är en metod och det finns väldigt mycket forskning kring det. Jag tänker Stefan vet väldigt mycket mer om det än jag. Sen tänker vi att vi behöver vända på perspektiven. Idag så finns det en lagstiftning som heter DOS-lagen. Lagen om offentlig digital offentlig service. Blandar allt ihop det. Och den säger minimikrav för vad man ska uppnå som offentlig för att uppnå vissa webbtillgänglighetsdirektivet. Och vi säger så här, varför vänder vi inte på perspektivet och skapar samhällslösningar som funkar för så många som möjligt? Så ställ höga krav med en gång så att tjänsterna kan användas. För vi hör ofta när vi pratar med Region Stockholm så säger de så här, ja men vi testar den här i en liten skala. Och så, ja men vi har redan upphandlat, det är redan klart. Nej, men om vi gör rätt från början så blir det mycket. Då, om ni ställer höga krav så får vi tillgängliga tjänster med en gång. Den tredje handlar om då, som vi har pratat om, som inte kan använda digitala produkter, tjänster eller samhällsservice. Där behöver det alltid finnas alternativ och det regleras också i samma lagstiftning. Men där tycker vi att som Region Stockholm då, att de ska erbjuda riktigt bra alternativ för den som inte kan, vill eller får. Vi tycker också att regionen behöver ta sitt ansvar och starta någonting som kallas för Digidelcenter. Det finns på ungefär 30 kommuner i landet idag. Och det är en mötesplats dit du kan komma om du har frågor om det digitala. Men det finns också möjlighet att få utbildning och kunna lära sig mer. Vi menar att regionen behöver ha den här typen av mötesplats dit folk kan komma med sina frågor. Hur gör jag när jag ska logga in på 1177? Eller hur får jag hjälp med det här? Och så. Den femte lösningen vi presenterar handlar om testmiljöer. Jag vet inte om ni har provat det någon gång, men alltid när man loggar in första gången tänker man så här, och hur ska det här funka? Och så där. Och vi menar, kan man sänka trösklarna genom att erbjuda testmiljöer där man inte behöver logga in i skarpt läge, då kan fler använda en tjänst. Genom att man kan orientera sig runt, ja men då vet jag hur jag ska klicka mig vidare eller boka min färdtjänstresa. Eller vad det nu kan handla om. Den sjätte handlar om support. Idag så finns det, vi är väldigt olika. Alla människor tar till sig information på olika sätt.
Man kanske vill titta på en film på YouTube, hur du gör någonting, använder en tjänst, kanske ska laga diskmaskinen, jag vet inte. Då kan man göra det, eller kanske man kan chatta med kundtjänst eller faktiskt ringa någon på telefon och fråga, hur gör jag? Den sjunde och sista lösningen, den var Stefan lite inne på och även Malin tidigare. Just det här med samverkan, för vi är, personer med funktionsnedsättning är en grupp som har mycket erfarenheter och resurser, tankar och idéer om hur man kan utveckla produkter, samhällsservice och så. Och där vill vi att Region Stockholm startar ett samverkansråd där man kan ta tillvara de här erfarenheterna och kunskaperna. Så det är egentligen 7 förslag i rapporten. Några känns möjliga, andra kanske har lite längre. Men vår tanke är att vi ska kunna erbjuda mer innanförskap för medborgarna helt enkelt. Supertydligt, mycket konkreta förslag. De kan man nog ingen politiker ducka. Nej, nu har de inget val. Men vad har ni gjort då? Sen ni då släppte den här rapporten och så presenterade de här förslagen. Vad är nu planen med dessa förslag? Sen ska ni få kommentera dem här på scen. Men vad är liksom nästa steg då? Ja, men just nu jobbar vi mycket med... Här nu i juni så kommer vi ha möten med alla politiska partier i Region Stockholm där vi kommer diskutera rapporten och förslagen. Vi har haft en politikerutfrågning här i april där vi också träffade politiker. Och sen kommer vi bjuda in civilsamhället till en träff i höst bland annat för att öka vad kan vi göra tillsammans för att lösa problemen och skapa mer innanförskap. Så det är lite kort planen, men vi ser ju gärna att alla 7 förslag är genomförda under det här temaåret som vi jobbar med den här rapporten. Stefan, jag försökte skriva ner om mötesplatser, prata samverkan, DOS. Man säger det. Doslagen. Borde jag veta som jurist, hade ingen aning. Doslagen. Stefan, det vi ser här nu, det är ju några liksom väldigt tydliga konkreta förslag på förändring och lösningar. Och precis som du sa, Karin, vissa är här och nu. Känns som att de borde man kunna dra igång direkt och andra lite mer långsiktiga. Vad tänker du behövs då? Tycker du att men de här 7 och sen nödlös? Eller finns det andra lösningar som du ser som nödvändiga, både på kort men också på lång sikt? Så man skulle lösa väldigt mycket genom att människor fick ett arbete. Vi har väldigt hög arbetslöshet i de här grupperna, och när vi tittar på inom samma grupp, personer med samma funktionsnedsättning, så kan det vara så att en del i den gruppen säger jag tycker att jag är delaktig, och en annan säger jag känner mig inte delaktig. Yes. Och då är det inte funktionsnedsättningen enbart som spelar in, kan man ju dra slutsatsen. Och då ser vi att till exempel har jag ett arbete så är det där jag får tillgång till mycket av de här digitala grejerna. Jag har en telefon på jobbet, jag har en dator på jobbet, jag får lära mig nya program, det finns en support, det finns kollegor att snacka med när det strular och sådär. Så det skulle i sig lösa väldigt mycket av det här digitala utanförskapet. Jag blir innanför genom arbete, så det är en sån där grej som skulle ge en massa effekter som går in i de här förslagen. Så det är en sån sak vi skulle kunna jobba med, att se till att man har arbete. Sen kan vi också titta på utbildning och så. Vad får vi lära oss? Dels, vad lär vi oss för liksom digitala färdigheter när vi går i skolan? Men också, hur utbildar vi våra studenter som lämnar universitetsutbildningar och så här? Och då kan man se att vi tränar inte dem i att bygga tillgängliga lösningar. Det är väldigt lite sån del i ingenjörsutbildningar eller i andra designutbildningar och så här. Så vi skolar in nya yrkesverksamma som formar det här digitala samhället, och de har för låga kunskaper. Så där borde ju vi från universitetssidan göra bättre ifrån oss. Men just nu så finns det för lite sån kunskap i våra kurser. Vad säger du? Ja, men bra förslag tycker jag sådär överlag faktiskt. Och jag tycker liksom ingångsvärdet, universell utformning, så att vi måste ju tänka att de flesta tjänster ska funka för så många som möjligt, för då kan vi klara av också lösa det för de som inte klarar av dem. Så att säga, då räcker resurser och vi kan liksom pinpointa saker bättre. Det är jätteviktigt. Jag tänkte på några grejer. Det är ju viktigt det här Stefan pratar om arbete. Det är ju också, handlar ju också om skolan. Att man oavsett var man går i skolan, eller om man går i anpassad skola eller vanlig skola, att man faktiskt också
bli bekant och förväntas lära sig att använda digitala verktyg och vara i den digitala världen. För det finns ju också sådana aspekter som är förknippade med ökad risk för att bli utsatt för våld, sexuella övergrepp som har med digitaliseringen att göra också. Och där är ju det här att för alla har inte samma förutsättningar hemma, så är det ju. Så det tänker jag också är en sån här viktig sak. Och sen lagstiftningen, doslagen, och nu kommer det ytterligare lagstiftning som träffar mer kommersiella tjänster. Otroligt viktiga, och när vi följer upp ser vi att de har haft stor betydelse. Men jag skulle säga att risken med dem är att man fastnar precis i att man börjar upphandla. Och så tar man liksom, skriver man krav enligt en viss standard, och så tänker man att om vi ställer de här kraven då kommer det att funka. Och så är det ju inte. Därför att människor är olika, utrustning de använder är olika och sådana där saker. Så man måste liksom jobba med användarmedverkan för att faktiskt säkerställa att det funkar. Och där tror jag liksom, det finns mycket mer att göra. Det räcker inte med krav. Även om de också har sin funktion såklart och har betytt mycket. Sen är det två frågor till som jag har ju faktiskt med regionen att göra. Mm. Många personer med funktionsnedsättning och oavsett ålder är ju väldigt beroende av att också få hjälpmedel. Och hjälpmedel är ju ofta ingången också till digitala tjänster. Och där är det illa ställt med både kunskapen, regelverket eller hur man tillämpar det. Och att man också är väldigt konservativ i vilket utbud man har. Det händer inte jättemycket. Tekniken springer, men regionernas upphandlingslistor, den står still i någon bemärkelse. Och det är väldigt svårt, även om man köper sakerna själv, att få ett vettigt stöd kring hur jag kan använda en smartphone eller en dator eller vad man nu har på ett sätt som faktiskt stöttar livet. Och där finns det otrolig potential och också en möjlighet för folk att få välja lösning som de inte har idag. Så där är ju... Och sen det sista jag tänker på, många personer med funktionsnedsättning, inte minst som har en intellektuell funktionsnedsättning, lever ju i situationer med olika former av boendestöd eller bor i ett gruppboende eller någonting sånt. Det är också ett område där man måste tänka att det är självklart att man också får stöd i det digitala. För där är det som att förväntningen är att man inte ska vara. Man kanske inte ens har en uppkoppling på boendet. Man får inte hjälp att använda sin iPad oavsett vad man vill göra med den. Personalen har inte kompetens. Det är ju allvarligt, för det är ju människors hem. Och utöver det som du föreslår med DigiDel och som är jätteviktiga saker, att på ett säkert sätt kunna få stöd i vardagen kring digitala, så ska det ju vara rimligt när man får stöd från samhället för sin vardag liksom också, att digitalisering är en självklar del. Det gäller ju även försörjningsstöd och sådana där saker, kan jag tycka. Det är ju helt, jag visste faktiskt inte om det. Tack för att du lyfter och belyser just det faktum att på många boenden har man inte ens en internetuppkoppling. Det får man ju tänka på att det är nästan är att det här liksom är satt i system. Alltså det här utanförskapet är liksom systematiskt. Jag ska alldeles strax släppa in, men jag blev så nyfiken på när ni började prata lösningar på. Finns det några, jag kan inte komma på någon själv, men ni har säkert stenkoll på det. Några liksom positiva exempel, några så här effektiva insatser som i samhället som faktiskt har gett resultat när det kommer till att vända på detta utanförskap och faktiskt bjuda in. Finns det några sådana som ni kommer på rak arm? Ordet är fritt. Jag tänker på SeniorNet är ett exempel på, de riktar sig ju framförallt till äldre personer, men är en lösning som har bidragit till att personer får mer, eller det leder till mer innanförskap helt enkelt och inkludering. Så den typen av lösningar, det var min top of mind att det finns som ett positivt exempel. Vad har ni? Jag kan. I den här telefonen, så den är förberedd för att jag kanske en dag blir blind. Eller att jag är blind när jag köper den. Den har liksom det jag behöver för att fortsätta använda den. Förr i tiden så var det där ett helt separat system som man var tvungen att få förskrivet via den här hjälpmedelsverksamheten. Och så ganska dyra till liksom grejer som man kopplade till. Nu är det inbyggt i operativsystemet direkt i telefonen. Och det innebär ett sånt här språng i hur vi integrerar hjälpmedel med helt vanliga konsumentprodukter. På gott och ont så kan man säga, därför att nu kan man säga det här finns ju, så det är bara att köra igång. Men jag måste få chansen att lära mig det också, men det är integrerat i tekniken. Och vi kan se många sådana exempel där det som tidigare var fristående hjälpmedel nu finns inbyggt i allas tekniska apparater. Ibland vet vi inte ens om att de finns, men de finns där. Och det är ett exempel på hur vi kan flytta fram på
positioner. Men då måste man ha råd att köpa en sån här, och det har ju inte alla. Så då kommer vi än tillbaka till att vi måste kanske, om nästan kravet är att du är digital i samhället, så måste ju också de här försörjningssystemen se till att alla har tillgång till tekniken. Oavsett om jag har pengar eller inte, så måste jag ju få tillgång till tekniken. Malin, har du något här som du kom på rak är något, om det här var ett bra initiativ eller det här har gjort skillnad eller? Det finns väldigt många bra initiativ runt om i Sverige, men man kan, och det finns, ja, du nämnde senior, det finns ju jättemycket på seniorsidan där man jobbar med självhjälpsgrupper. Det finns cirklar för personer som har demens, massa saker, och det finns även för andra grupper av personer med funktionsnedsättning. Massa bra saker. Däremot kanske det inte finns något nationellt systematiskt initiativ, utom möjligen då DigiDel, som är ju ett, nu är inte det statsfinansierat, men det är ju någonting som verkligen stöttar på många håll. Och så jag skulle också säga att biblioteken generellt har gjort ett järnjobb runt om i hela Sverige, bara genom att erbjuda ändå en hubb där människor kommer, vare sig det var uppdraget eller inte, så kommer de dit och kan få hjälp med att på ett säkert sätt att logga in. För det är ju väldigt lätt att bli lurad i den här digitala världen när man inte får rätt stöd, skulle jag säga också. Så att det finns absolut, och det finns mycket att bygga vidare på, och det finns massa kunskap kring hur man jobbar med bra designprocesser. Det är ju det du håller på med jättemycket och forskar om, och det finns ju praktiska lösningar. Så att ja, men det är nog inte det. Det är mer att få den här liksom ihophållna satsningen och förstå. Och jag tänker just att det är ju lite konstigt att som du, försörjningssystemet, till exempel försörjningsstödet som ju kommunen ansvarar, där många människor med funktionsnedsättning tyvärr är hänvisade till på grund av arbetslöshet. De ser fortfarande digitalisering som någon sorts lyxtillvaro. För oss andra är det som bara självklart. Men där är det liksom något man kan välja bort. Och det är ju egentligen väldigt konstigt i dagens läge. Såklart. Jag får lägga till där att det du är inne på, Malin, tycker jag är, det ringar in det vi menar med det här med normer, att det finns så starka digitala normer. Vi har en rubrik i rapporten som säger det är väl bara att logga in. Just det. Det är som att det finns en sån här förväntan på att här, ja, men det är väl bara att göra. Det funkar ju för mig, så det borde funka för dig. Och där ser vi ju att så är det ju inte, att det skapar väldigt liksom stora hinder i just att så här, det finns en förväntan om att alla ska vara digitala. Och alla är inte det. Och som du säger, det är en lyxtillvaro att ha en smart telefon och ha råd med det digitala. Internetuppkoppling kostar varje månad. Att köpa smart teknik kostar en engångssumma eller på avbetalning. Vi ser att det är pengar som inte finns hos individerna, och då blir det ju ett utanförskap som blir svårt att jobba mot. Men du lyfter biblioteken, och det är ju fantastiskt. Vilken alltså, möjlighet. De har ju verkligen tagit ett omfattande samhällsansvar. Oh. Så är det ju. Vi ska se, har vi några frågor från publiken? Ja, vi har en hand. Varsågod, det kommer en mikrofon här. Och de som är med oss digitalt, Karin, de kan inte skicka in frågor. Nej, ni får bara titta på helt enkelt. Varsågod. Ja, hej. Jag heter Björn Mattsson och bor här i Bitbotta på Faringplan. Jag har en process med Järva stadsdelsförvaltning. Och de är inne på de frågorna som vi pratar om nu. Och deras medicin är att de drar ner på biståndet på det ni pratar om. Och du är där borta grönt, och du är ju på ämnet. Och jag har ju drivit detta ganska långt upp till och med i stadsdelsnämnden, men de hävdar att 100 kronor ska räcka på mobilen. Och då ska man få 20 megabyte, säger de. Som då ska räcka till, ja, som ni gör hemma. Jag tänkte liksom här, det är ingen från stadsdelen här, eller? Nej, tyvärr inte. Nej. Men är det intresse från er sida att ta upp det här med den berörda stadsdelsnämnden här i Järva? Som är liksom ansvarig för den här legalisering som ni säger. Och liksom, och den är ju konstig på något sätt. Jag har fått domstolsbeslut på en summa. Och den drog de över här nu, att nu räcker det bara 100 kronor.
när de gick ut till Järva, för det var Spånga, Tensta och Kista och olika. Så då har de det som sveg på, ja, vi ska vara jämlikt, och då tog de 100 kronor istället för 149 som man hade då. Men är det något som ni tycker är allvarligt? För det sätter ju mig att liksom folk hamnar i på med utanförskap som ska ha rätt till det. Och menar jag ska väl inte behöva springa till bibliotek till Tensta och göra mina grejer. Nej. På det öppettiden eller bara för att jag har någon surf på min telefon. Nej. Men det du lyfter är ju liksom detta, all denna tid och detta spring för egentligen basala rättigheter någonstans egentligen. Så det här handlar om basala saker och väldigt små frågor. Kan vi få en... Vi behöver, tiden rinner, så att en kort kommentar alltså på det från någon av er. Varsågod. En lösning på det här, det skulle vara att man uppdaterar det som heter normen för försörjningsstöd. Därför att den får kommuner inte gå ifrån. Att de kan göra så här är att den där ligger utanför normen. Så om det låg i normen att man har rätt till att ha de här apparaterna och uppkoppling och surfpott och så, då skulle det inte gå att ta ner det för lågt. Men vi har försökt i många år att påverka regeringen att ändra i den här normen, och det verkar jättesvårt. Men det går inte att leva i det digitala samhället med en så liten summa. Det kan inte jag se hur det skulle funka. Det tycker de. Är det såna här frågor ni kan driva? Driv eller hur? Både ja och nej. Vi jobbar ju gentemot Region Stockholm framförallt. Men jag tänker att vi har ju Funktionsrätt Stockholms stad som är en organisation som jobbar. Och jag kan ta med mig frågan till dem helt enkelt. Men det vi säger är ju att vi behöver ha ett innanförskap som förutsättningar som gör att man kan leva i det digitala samhället på lika villkor. Så att det inkluderar ju också i att ha råd med det digitala som du är inne på. Så vi driver frågan på så sätt, men inte att höja just i Spånga, Tensta. Men jättebra. Dessutom är det så här att om man skulle se det här i ett bredare perspektiv så är det ingen besparing att dra ner den där summan. Utan det, är ju, det uppstår kostnader för dig och för andra på andra ställen. Så att egentligen så lurar man ju sig själv. Eller man tittar bara på sin snäva budget. Men samhällsekonomiskt så är det ju lönsamt att se till att människor kan vara på internet. Och att de kan använda resurser på internet. Jämfört med att använda de här andra alternativen som alltid är dyrare. Så här lurar systemet sig självt på något sätt genom att dra ner. Och utanförskapet uppenbarligen fortsätter. Ja. Så har vi en till hand? Nej, och jag tänker så här, ni kommer kanske vara kvar i någon minut till kanske. Om det är så att man känner sig, ja, men jag har en fråga men jag vill komma fram själv, ja, och ställa den. Då är ni hjärtligt välkomna att göra det. Hörrni, vi har 2 minuter på oss och jag skulle vilja avsluta med en fråga som jag själv har tänkt jättemycket på nu när jag har lyssnat på er. Vad kan man då, får säga en grej var, vad kan man då göra om man inte jobbar med de här frågorna men man känner så här, det här är banne mig helt sjukt. Jag vill förändra, jag vill göra någonting åt det här. Vad ska man då göra? Vad säger ni? Har ni liksom ett tips var? Vi ska ju plocka engagemanget som och brinnet som finns i tältet nu. Vad säger du, Karin? Vad ska man göra? Man känner så här får det inte vara. Så här får det inte vara. Då tycker jag faktiskt att man ska kontakta politiker. Det är någonstans politikerna som bestämmer och som drar upp riktlinjer för det som bestäms i vårt land. Och som jag sa, vi jobbar mycket med politisk påverkan just nu kring den här rapporten. Men jag tycker att vi behöver skapa tryck från många olika håll. Kontakta politiker. Glöm inte att de är folkvalda, det vill säga det är vi som väljer dem. Så kontakta och tryck på. Stefan, ja, en sak. Gå och rösta, säger jag då. Gå och rösta. Ja, ska jag lägga till något ytterligare? Du får också haka på dina kamrater. Ja, men det gör jag ju såklart. Och sen tänker jag om man har arenan själv är med och fattar beslut helt och säkerställa att man tänker igenom att folk faktiskt har olika förutsättningar och behov när man ska skapa, använda, välja digital lösning. Det kan man ju göra runt vad man håller på med på dagarna, tänker jag. Så det finns onekligen en rad utmaningar framför oss, men vi har också en rad utmaningar bakom oss som vi också har löst. Så att lösningarna finns, mer samverkan, mer prata och mer liksom brinna och trycka på politiker. Och inte glömma att rösta.
Det var en sammanfattning. Tack snälla ni och tack alla ni som har tagit er tiden att vara här. Och tack alla ni som har varit uppkopplade och följt oss live. Tack så mycket.